Ja, så är det. Det där blir bra det. Nej. Ja, det verkar nästan så. Ja, nej, vi måste skriva åt det här. Det blir 4 veckor nästa gång också då. När åker ni igen? Bra Vilton. Så. Och den i där. Så. Nu är det snart riks. Bä. Kanske inte ska göra det och sätta kontakten. Nej. Ja. Ja, det är roligt när det låter. Det är kul. Det måste vi göra igen. Va? Det är lite killigt, brutalt. Ja. Ja. Vilket ljud. Vad du öser. Ja, det är din tur. Jag skrattar så. Tyckte du det var roligt? Ja, du hade det va? Nu är det din tur. Bye bye. Missade jag precis. Ja, det var därför jag ställde mig här. Jag tror att riskokaren kan bli ett minnebrott här också. Det är också en sekund som han där med sin fot. Han härvar hela tiden nu. Minsta lilla så. Det är så man lär sig. Jag måste ligga där då.
Men du, stoppa inte allt i munnen. Gud vad det alltså! Fy fan! Vilton! Ska jag ressticka? Ja. Det är bara att sätta ner. Oops. Så det är ju liksom. Jag tar en riskokare. Ja, och bär det vidare naturligtvis. Mm. Varför krånglar du så? Det är glad i alla fall. Mm. Tja! Har ni haft kul? Ja. Lite läskigt. Har du pussats något? Nej. Har du inte pussats? Nej. Nej. Varför inte? Jag vill inte. Varför var det läskigt för dem, Iris? För att det var några Kelly. Hon skrämde släpper med en mask. Och sen var det några andra som inte visste vad de var för något. Och då bara sa de, gör så här, gör så här. Och det lyssnade inte vi på. Vad skulle ni göra för något då? Det var några som gick i 8:an. Och Melker var längre än i 8:an. Du är ju lång. Jag var 1 centimeter längre. Precis. Det var du en biff. Vad är du då på kompis? Du, det sitter folk kring som vill träffa er. Och så sa de att vi skulle göra springtävling. Mhm. Mm. Och en sån där vill du köpa hem. Du är i handen, vad gör du då? Vad gör du då? Kanske bara blir så här kanske. Nu kommer det i skogen nu. Du är inte med i skogen och går. Får du klättra på tak? Nej. Nej. Han har inte kommit. Ja, det är riskopan. Du, inte av ja, men det är jag som inte har ställt upp mina pennor. Eller, det är dina, va? Det är lite busig här nu.